Ja, ramla inte av stolen nu. Sådär. Vi spelar in det här förhöret. Förhöret är åberopat av Stefan Davidsson, hans försvarare får leda förhöret. Varsågod. Ja, hej. Ja, du har ju i maj 2018 blivit förhörd av polisen angående iakttagelser den 14 maj. Och eftersom domstolen inte läste så vill vi att du ska komma hit och berätta om de iakttagelserna. Jag förstår att det kan vara svårt att minnas, men i så fall får vi hjälpa dig. Jag ska börja med att fråga var du bodde vid den tidpunkten någonstans. Jag var rättare vägen för dig. Du bor fortfarande kvar där? Ja. Då ska vi har en karta här som är lite svårt kanske exakt att se numren, men... Du har lite svag syn, ser jag, i ja, något, men... Men om vi pekar på nummer 7 där. Rättare vägen här. Och här är det en 7 på min karta. Ser du där var det är någonstans? Rättare vägen. Ja, jag ser rättare vägen. Mm. Ja, om vi pekar på bostaden där. Är det korrekt att det bor i det huset? Ni kanske ska lämna fram kartan till dem. Ja, det stämmer. Det stämmer, ja. Stämmer det? Ja. Ja, du ser det. Ja, bra. Kommer du ihåg vad du gjorde den här kvällen och natten? Nej. Jag tror som vanligt. Jag låg och tittade i soffan och tittade på tv. Mm. Minns du ungefär när du gick och la dig? Vad sa du? Minns du ungefär när du gick och la dig i säng? Jag brukar vara nästan hela natten i mig. Det är lite taskigt om benen. Alltså, jag brukar sova i soffan och i sovrummet. Okej. Okay. Minns du om du sov i soffan den här natten eller? Ja, det gjorde jag. Och var har du soffan, åt vilket håll i bostaden? Är det mot detta vägen åt andra hållet? Andra hållet. Okej. Okay. Minns du om du hade fönstret öppet eller nej, inte? Nej. Hade du inte? Nej. Nej. Minns du om du hörde någon ljud den här natten då? Nej. Vad var svaret på? Hörde du eller hörde du? Nej, jag hörde ingen. Inget ljud? Nej. Nej. Brukar du höra ljud eller? Nej, det är väldigt nästan sällan. Mm. Hör du motorvägen, bilar från? Nej, det hör vi inte alls faktiskt. Det hör du inte? Nej. Nej. Och du hörde inget ljud som du reagerar på något sätt? Nej. Nej. Utan det var som vanligt, som en vanlig natt då? Ja, precis. Mm. Mm. Men du sover lätt, säger du, så att... Och är du uppe mycket? Ja, halvsover och sover. Vi går titta på tv. Ja, okej. Du har också sagt att du var uppe och gick några gånger, men du vet inte exakt tidpunkten. Nej. Så, nej. Men det var inget du reagerade på i alla fall? Nej. Okej, tack. Det var allt. Ska se om någon av åklagarna har någon fråga? Ja, en kort fråga. Du, var det rätt uppfattat att du alltid hade fönstren stängda? Ja, det stämmer. Var det så? Ja. Och du brukar inte höra ljud? Nej. Nej. Är det för att det är ganska isolerat? Ja, eller? Det är väldigt... Eller beror det på att du hör nej, sämre? Nej, inte eller? Alls, inte alls. Nej. Det beror på att det är väldigt isolerat i huset. Okej, okay. Då förstår jag. Tack. Jag hade en till fråga som jag glömde. Det här området, fyndplatsen där hon hittades. Ja. Du vet vad den är? Ja. Ja. Är det något område du känner till? Inte, brukar det vistas människor, folk där eller? Nej. Känner inte till? Nej, jag har inte lagt märke till. Jag brukar hundar, de åker med hundar där. De går med hundar? Ja, de rastar hundar. Okej. Okay. Men du har inte sett några personer där? Nej. Nej, tack. Inga fler frågor. Då är förhöret med dig slut.